Jag är med Castlevania. Nu har vi en väldigt speciell gäst här. Vi har Dr. Fredrik Stolberg från Umeå universitet. Berätta om dig själv. Åh, äntligen. Nu spelar vi Castlevania. Det är något fel. Nej, ta inte bort den. Det bästa är att det syns i Fraps också. Vi har väl redan spoilat i The Illusion att vi spelar originalspel. Ja, bara The Originals. Och går vi tillbaka och spelar Dr. Frankenstein. Alltså, dubbel knockout igen. Lars Frankinen. Ja, varför Stinberg. Kolla, varför kan man hoppa upp i taket och fastna? Prova ju en sån där, vad heter det? Är det här man börjar alltså? Eller vi började nu? Ja. Du är långt ifrån nu. Va? Bossen är här. Ja. Alltså hoppa upp och bugga så att du flyger förbi han. Det kan man inte. Det är ju Mega Man 2. Det går ju alla spel. Dags, boss dags. Apropå det, vet ni vart ordet boss här stammar från? Engelskans bass. Va? Vet ni vart det ordet här stammar från? Vad fan dillar du om? Ordet boss. Alltså, munken humpas i hjärna. Ordet boss, vet ni vart det här stammar från? Nej, sa ju nyss. Svara. Det är från holländskans bass, B-A-A-S, som betyder typ slavdrivare. The more you know. Du har ju, vad fan? Klart. Han buggade fast. Problem! Ska jag inte ta ordet? Ganska mycket bättre förra gången. Varsågod, Fredrik. Doktor Fredrik, Karolinska institutet i biomedicinsk analytiker. Du ser bra det här för det här. Förmodligen bra väldigt. Bra det här en sopa i det här. Vem är det nu vi har? Vilken boss är det? Vem är nästa? Vem är innan Dracula? Inte... Dracula! Vi har ju Medusa vi dödat. Och numera Frankenstein. Och fladdermusen. Ja, vad fan är det kvar? Jag kommer inte ihåg. Är du säker på att det är två bossar till då? Jo, det ska det vara. Det är två stages till. Oh, holy water. Nu är det klart. Oh my god, den håller så bra. Oh my god. Bones! Vad gör han? Han kan kasta alla sina revben, eller lårben. Ta han aldrig slut. Så får komma in igen. Körsen. Vad var det där då? Holy water av honom. Awesome. Ja, han hade fan jävla stairwalking skills. Får man någonting för hjärtan? Eller är det points? Det är ju ammo. Ja. Det är länge sedan du körde det här. Ja. Ägde inte du det här? Nej, jag tror inte jag har nått Castlevania. Vi hade väl faxarna du dock. Ja, det är så jävla bäst. Det är väl att spela igenom någon gång. Det är omöjligt att spela utan gamefuck. Gamefuck? Ja, jag greppar inte vad du besiktade på. Ja. Men jag har aldrig klarat det. Jag körde det som kid, startade med det så... Satt man typ och grät av lycka av musiken. Ja. Sen, jag har det till mitt 8-bitars också. Varför kan han gå ner? Jävla coolt. Du trycker neråt. För att det är trappor inte som är inne. Men så. Akta, väggkyckling där uppe. Ja, kom inte vara det. Nej, jag känner så bara. Det låter alltid som att du vet. Någon av de här kommer vara här nere. Det kommer vara wallkyckeln. Fan. Vem har designat det jävla slottet? Måste hitta en till. De där respawnar. Smält. Kan vi elda honom? Han har aldrig kommit tillbaka. Ah! Ja. Yay! Gå till en dörr eller? Fortslappa! Ger du upp? Nej, vadå? Det är din tur. Okej. Okay. Kör vi varje liv eller? Ja, det kan vi göra. För det är hit och same egentligen. Och kör min whip där. Double whip! Så petar vi det i benen, Fredrik. Jo, där. Det är perma-holy water där alltså. Rätt. Nej, det är bara tur. Nej, vi fick ju den där tidigare också. Men det är ju bara tur. Nej. Hej, bra. Alltså, monkey smoochies. Alldeles för lite saker som händer på skärmen. Hörs du, Fredrik? Har du kört Addams Family till SNES nyligen? Jo, det är svinsvårt. Så jävla dåligt var det också. Jo, vi körde det... Fan, var det förra helgen? Den åkte rakt i masken. Ja, du måste spela bästa spel, Fester's Quest. Det är fan jävla grymt. Jag tycker det är svinkul. Ja, det är ju helt error. Det var lite jobbigt när du snuddar bort sig från skärmen och spånar nya guys. Ja, det går inte att klara det spelet. Jo. Det är helt omöjligt. Men jag tror inte jag varvar det. Men jag kommer långt till. Ja, verkligen. Det är skitsvårt. Vad fan? Var det bra? Trycka kontrollen. Det är som att varva Blaster Master. Det måste jag göra någon gång. Var det morsan som önskade det, va? Alltså skägget. Din mamma. Nej, det var det bättre. Skägget, vad heter han? Jag kommer aldrig ihåg. Martin. Henriksson, va? Jo. Martin! Han heter Skägget. Det var faktiskt. Varje gång man har spelat med honom. Eller Ginger Monk. Varför kan han jävla skelett? Såg du den där bilden? Som Johannes hade på honom. Var det Johannes som hittade? Han hade det på sin Steam-profil. Så hette han The Ginger Monk. Så var det Skägget på bilden. Jag drar. Jag är ledsen. Han kommer inte ikapp mig. Yes! Så får man dö här istället.
Något som faktiskt är ganska störande är att när man har inga air-kontroll överhuvudtaget, du hoppar så är det fan lost. Oh. Ja, du måste ha bestämt dig innan du hoppar. Ja, och sen fastnar man i taket. Ja, det var det för lätt om man hade haft sitt Mario air-kontroll. Nej, för sig. Eller Mega Man. Det är fan bästa exempel på bra kontroll. Jo. För den är 100% responsiv. Super Meat Boy. Ja, i och för sig. Det är bästa någonsin. Ja. Det är det faktiskt. Sen här är det, det är ju genier som utvecklat det, så det är väl antagligen därför. Har ni kollat någonting på deras, på Team Meats nya? Nej, de ska ju... Nej, jag har ju något spel. Ja, Mugenics. Det är någon jävla Cat Lady Simulator, är det? Ja, just det. Jag såg lite grann från det. Du ser ju typ, ett hus fyllt med katter och så håller de på att utvecklas typ sådär Evolva och skit och så måste du ta hand om dem. Tamagotchi på riktigt? Typ något sånt, ja. På riktigt? Alltså, det när det är Team Meat, det låter ju som att det ska vara jävla stupid, men det är ju säkert de som har gjort det så verkar det, måste det bli bra. Smält. Färsk kyckling. Tommy har fan inte gjort nu. Sen Super Meat Boy, så det blir hans nya game ju. Ja, just det. Han har ju levt ganska gott på det. Men det var inte han som kodade Isaac. Det var ju bara... Nej, vem var det så? Det var bara Edmund McMillan som gjorde grafiken typ i det. Han är ju bara graphics master från Team Meat. De här inte... Ja, ja. Kom man igen? Nej, han drog. Det var bara skletten som kunde. Vad var det två han gjorde? Du kastade två stycken. Ja, just det. Så den är ju ultra. Ja. Men man kan. Försvinner han också nu? Han kan spåna ut på andra sidan! Han kommer aldrig ta det nu, va? Han respawnar säkert borta. Han har 12 några hits, sådär. Safe! Ja, spännande att se vad fan det är för boss på den här. Jag undrar vad det kan vara. Borde inte det vara typ drake då? Det var ju massa koffis i bakgrunden. Jo, men... Men är... Är Frankenstein näst sista bossen alltså? Nej, men Grim Reaper är sista. Drake har sen Grim Reaper. Ja, det är två olika. Var det så då? Ja. Grim Reaper har alla cykelkastare, va? Jo. Det är fan horrible. Jag vill spela Nightshade. Jag hörde så bra. Nightshade. Vad är det för något? Det är typ action RPG som är helt error. Alltså det är typ actionspel plus peka klick äventyr eller något sånt där. Jo. Skitbizarrt jävla NES game. Kan han bara smälta, tack. Men jag kan kunna köra. Trippel jävla. John tror att det är förlåter det som ett myggbett när du blir träffad av en yxa i hjärnan. Vad fan? Skletton. Är det fan? Hemskt. Och så luktar den där jävla ölen. Ja. När du pratar. Förlåt. Lemon candy. Alltså luktar ju gott som fan. Fan ska jag göra nu då? Gå upp. Okej. Okay. Gotcha. Vad fan? Vad irriterande det där var. Fan, straight fan bara bakåt. Ja. Men jag var... Hoppe. Inte som att de var speciellt svåra, eller? Man kan stå upp och slå deras låga access-fröjor. Kolla väggkyckling. No. Men det är dörr, checkpoint! Kommer du dö på den här? Gud, då! Jag kan inte kasta. Vi ser ner och stå. Oh my god. Gå dit upp. Nu, kuta ner! Nej! Lös. Hörde man kan kasta in honom där? Väggkyckling. Nej! Så har du dörren, de köpte inte. De har ju bästa piska. Full upgrade direkt typ. Jo. Double upgrade de två första typ. Går bra. Fredrik Strålberg. Dörr. Det är bara lura ut dem så drar de. Lätt med kort piskan. Och inga holy water. Nej, det är så surt. Ärligt alltså. Close in you. Ja. Continue. Nej, jag är här nu. Ja. De där är bara stå stilla och slå. Kan vi ingenting. Ja, det där var saltigt. De gör ingenting om man bara står stilla och whippar dem i face. Whippar man dem? Kan man whippa dem högt också när de springer så här? Eller hoppar så alltid precis när de kommer till en? Nej, de kommer fram. Du måste whippa dem något time. Det går också jävla bra. Oh, fresh holy water. Måste det inte... Nej, just det. Det var det jag skulle göra. Va? Vad ska du göra? Hämta ner Whoopa. Ja, kolla vad han håller på! Nej, det är inte fel trög. Nu måste jag ha den när man ska kassla in igen, för fan. Jag kan komma upp här, alltså. Ja. Brann, fräs av dem. Så bästa flaskan inte ens går sönder. Den klyver honom bara. Fick han i vaden och dog. Vadå sant?
här. Fredrik tycker det är roligare att pyssla med sin telefon än att spela tv-spel med oss. Blombygg. Han sitter och... Så kallar vi alla på det. Turken drar in. Snälla, spela upp alla ljud där. Vänta. Nej. Vad fan jag skulle ha? Nej. Så var det. Vad gör du? Jag dör. Varför? Jag vet inte. Spela istället. Vad ska man göra? Nu. Här var det inte. Det var fan close, va? Det var fan vinden i håret. Det borde vara ganska safe nu antar jag. Bones. Jag vill ha en kyckling. Det finns ju en. Vars? Tyckte jag. Den var ju långt fram. Jo. Var det, nej, den var inte här. Det var efter de här skelettdansen. Hur ska man få tag i den där lampan där uppe? Det är omöjligt eller? Nej, hoppa och lobba av Hollywood. Om du har yxan som du lobbar uppåt. Ja. Fucking balls. Sådär. Har man yxan den som man kastar in uppåt ark, då brukar man kunna komma upp och safe. Ja, just det. Yxan vill man ju aldrig ha, den är useless. True story. Ja, oh, herregud. Den är okej okay på första bossen, men det är enda. I Fraser hade den varit okej okay på de här. Ja, jävel. Vad har du på med? Har du inte den indianen jag har? Den jävla pisk. Ja. Jag kan slå igång det. Det är Castlevania time.